Anamma använder en hel del av den här formbarfärs och Anammas veckor. Dels kommer den vara på Idol nu, caféverksamheten och VIP-delen. Idol gjorde även Let's Dance och då är det mycket barn som kommer vara där och de vill ha korv. Och det är många som vill ha veganskt alternativ och då kör vi Anammas korv. Använder den här formbara fashion så att vi gör en vegansk rövetsbulle till julbordet. Och förra året gjorde vi över 100 kilo rövetsbullar. Vi tycker att det är en bra råvara att jobba med, smidig att jobba med. Och så den är uppskattad av kunden också.